Lördagskvällen i kanal 1 går i musikens tecken. Direkt från Globen i Stockholm, Melodifestival. Värdpar, Yvonne Ryding och John Chrispinsson. Det börjar verka kärlek. Banne mig! Så man undrar vilket som blir 1989 års hit i schlagervärlden. Schlagersverige. Schlagersverige, ja, spännande. Möt årets artister. Visitors med Sofia Källgren. Katrin Olsson. Orup och Anders Glenmark. Lisa Nilsson. Fingerprints. Tommy Nilsson. Håkon Pedersen med Elisabeth Berg. True Blue, Lars och Margareta Andersson. Kajsa Bergström. Och till sist, Lili och Susi. Svar får vi den 11 mars. Här i Globen. I kanal 1, 21.05. Med publik. Dessutom, vi ses. Hej!